Välkomna till en ny provkörning här på Car Explorers. Idag har vi med oss en lyxig sedan som har tillverkats sedan 1989 och är inne på sin 7:e generation, även om det är den första generationen som säljs i Europa. Och som ni kan se här bredvid mig så är det inget mindre än en Lexus ES300H vi har med oss idag att recensera. Det här är alltså Japans svar på den tyska trion bestående av Audi A6, Mercedes E-klass och BMW 5-serien. Mer specifikt så är det en hybrid med en totaleffekt på 218 hästkrafter, en förbrukning på låga 5,1 liter per 100 km. Och vi har också med oss toppvarianten som då har fått tilläggsnamnet Luxury. Och det är en huvudsaklig fråga vi ställer oss idag i den här provkörningen, och det är: hur står sig då Lexus ES mot den tyska trion? Och med dessa ord så säger vi, häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Lexus ES300H. Som ni förhoppningsvis har märkt så har bildkvaliteten förbättrats en hel del på våra senaste videos. Och det finns ju såklart en anledning till det. Vi har nämligen investerat i ny kamerautrustning. Och vi har slagit sönder våra spargrisar, struntat i semestern, allt för att kunna ha den här lite bättre utrustningen att filma med. För det här är något vi vill satsa på. Och vi har som tur är fått lite hjälp på traven, och det är därför ni ser just en Sigma-logga här i hörnet. För vi använder faktiskt Sigmas objektiv när vi ska filma, och vi har ett litet samarbete här med Sigma. Så det tackar vi väldigt mycket för. Och tanken är att vi ska spela in en video där vi går igenom vilken utrustning vi använder när vi filmar, och även vilken utrustning vi började med när vi började kanalen Car Explorers, med det senare under året. Och nu tillbaka till vår recension här av Lexus ES300H. Om vi börjar då med ett snabbt varv runt bilen och börjar här i fronten. Till alla er som tycker att BMWs 4-serie har en stor grill, tänk om. Det här är en stor grill. Eller jag skulle nästan vilja kalla den för massiv. Och i mitten så har vi ett Lexus-emblem. Och det här är Lexus karaktäristiska spindel grill som man känner igen i princip alla Lexus-modeller på. Notera även det här varselljuset som är lite zigzag-format. En väldigt häftig design, och sen så har vi 3 stycken LED-strålkastare. Och det är just på grillen och strålkastarna man känner igen att det här är den faceliftade varianten av 7:e generationen. Skillnaderna är inte jättestora, men de syns. Och låt oss nu titta på bilen från sidoperspektivet. Och här ser vi en ganska klassisk sedan-design, om man kan kalla det så. Nästan lite kupéformad om jag skulle kalla det själv. Vilket gör att vi skulle vilja kalla den för elegant och nästan lite sportig. Lexus själva kallar det för sophisticated luxury. Värt att nämna här är att vi har traditionella sidospeglar, men det går faktiskt att konfigurera bilen med så kallade sidokameraspeglar. Men vi skulle nästan rekommendera att ni använder eller konfigurerar er bil med dessa traditionella speglar. Vi har haft de här sidospeglarna några gånger i några bilar och är inte helt övertygade. Så precis som bilen är just nu, det är det ni ska satsa på. Då har vi ställt om bilen för att titta på den från det här perspektivet, och vi kan först och främst se att det är en ES300H vi har idag att recensera. Vi har även en ganska så trevlig spoiler här som ger en lite sportigare touch här till bilen. Och till skillnad från fronten så händer det inte lika mycket här bak. Här har man valt det lite säkrare kortet och en lite mer traditionell design, om man kan kalla det så. Och när vi ändå står här bak vid bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Om jag hittar knappen som är lite på sidan och öppnar, så kan vi se att det finns en del utrymme för att vara en sedan då, närmare bestämt 454 liter. Och som en jämförelse då mot de främsta konkurrenterna i hybridutförande så har vi mer utrymme i Lexus ES här jämfört med dessa. Men jämför vi mot konkurrenter som enbart har förbränningsmotor
då har vi lite mindre bagageutrymme här i Lexus ES. Så kanske värt att känna till den jämförelsen och hur Lexus ES positionerar sig där rent utrymmesmässigt här i bagageutrymmet. Då har jag hoppat in här i baksätet och här har jag verkligen otroligt mycket plats. Om vi börjar här, platsen för mina ben, ja, det är väldigt mycket plats. Om jag inte missminner mig helt fel så skulle jag vilja påstå att det är mer plats, eller avsevärt mycket mer plats här jämfört med den tyska trion som vi nämnde tidigare i videon. Om jag lutar mig bakåt så har jag också en hel del utrymme här för mitt huvud och jag är då medellång, 1,77 cm lång. Pavel som är lite drygt 1,90 cm lång, han slår i lite lätt när han lutar sig bakåt. Så det är kanske värt att känna till. Något annat som jag tycker är väldigt bra med de här sätena här bak, det är att jag har väldigt bra stöd här för mina lår. Väldigt många bilar har sätena allt för långt ner eller att golvet är för högt upp, vilket gör att låren är uppe i luften. Här känner jag att jag har väldigt bra stöd faktiskt. Så bra jobbat där. Och i och med att det här är en lyxig sedan så har jag det här mittarmstödet. Jag har 2 stycken mugghållare. Jag kan justera ryggstödet fram och bak lite. Jag har uppvärmda säten här bak. Och jag kan styra volym, temperatur och lite annat. Och så har jag även lite förvaring här också. Så ett riktigt, vad ska man säga, baksäte som i en S-klass skulle jag nästan vilja säga. Väldigt, väldigt trevligt är det att sitta här. Då har vi hoppat in här i bilen och den första känslan är att det är en ganska så lyxig och ganska så modern interiör. Och det märks att interiören är verkligen rätt så påkostad. Om vi bara tittar på dörrpanelen här, alla mjuka och trevliga material här. Och så har vi några metallinslag som gör att det verkligen ser och känns väldigt bra. Vi har en infotainmentskärm på 12,3 tum. Men trots det så har man valt att ha ganska så många olika knappar och vred här i kupén. Mer om det lite senare, men det känns nästan som att det är nästan lite för många knappar och vred och det blir lite plottrigt på sina håll. Och vissa har blivit placerade på lite underliga platser, som till exempel det här vredet för att ändra vilket körläge man vill vara i. Men det finns säkert en tanke bakom det som är ganska rationell. Man kan titta på vägen och byta körläge istället för att titta nedåt. Framför mig så har jag en trevlig ratt med ett ganska bra och sportigt grepp, 3 ekrad, och bakom den så har jag ett par trevliga paddlar. Framför mig så har jag en digital hastighetsmätare och till höger om den så har jag en temperatur- och bränslemätare som är analog, om man kan kalla det så. Det känns lite old school, men det är absolut inget som stör. Och sist men inte minst, vår favorit, sätena. Sätena är verkligen helt magiska i den här bilen. De är ventilerade i det här fallet och är väldigt mjuka, men har samtidigt väldigt bra stöd här åt sidorna. Och även för benen har jag väldigt bra stöd, och låren. För vi har en dynjusterare som är elektronisk, som det går att fälla ut. Och den är även väldigt bra för lite längre personer som Pavel. Så ett väldigt stort plus för sätena här i Lexus ES. Låt oss då titta lite snabbt här på infotainmentsystemet och infotainmentskärmen. Som sagt så är skärmen på 12,3 tum. Bilden känns faktiskt väldigt skarp och systemet är väldigt responsivt, så absolut ingenting att klaga på här. Däremot så har Lexus kanske lite annorlunda upplägg på sitt infotainmentsystem, men man lär sig det väldigt snabbt. Men för vår del, min och Pavel, vi brukar ju alltid använda Apple CarPlay väldigt fort, och i det här fallet är den till Pavels stora glädje trådlös. Så det är bara att klicka här så har man trådlös Apple CarPlay. Fantastiskt! Och när vi ändå pratar om infotainmentsystemet så är det rätt lätt att börja prata om det vredet som är här precis bredvid, som vi nämnde lite tidigare. Och det är för att ändra körläge. Och det finns 3 olika körlägen att välja här mellan. Det är Sport, det är Normal och det är Eco. Och som om det inte vore nog att man har ett vred här, så har man nästan som 2 stycken horn här. På vänster sida så har man ett vred för att stänga av antisladden. Något underlig placering av båda de här vreden, men det finns säkert en rationell tanke bakom. Lexus ES främsta konkurrenter är den tyska trion med Mercedes E-klass, Audi A6 och BMW 5-serie, där Lexus står ut särskilt sett i prisvärdhet och rymligast baksäte. Låt oss då slutligen titta på centerkonsolen och de här 2 raderna med knappar. Vi har den övre raden med knappar som är till för att ställa in temperatur och fläkthastighet och liknande. Strax bredvid så har vi ett litet vred för att höja och sänka ljudvolymen.
Och den undre raden, den är till för att ställa in sätesvärmare, rattvärmare och vi har till och med en knapp för att höja och sänka en gardin för bagageluckan. Vi har en start- och stoppknapp här bredvid och längst ner har vi en knapp för att sätta på parkeringsbromsen. Så ni kan kanske förstå nu att vi tycker att det kanske finns lite väl många knappar här och att det blir lite plottrigt. Men det gör att centerkonsolen blir helt fri från knappar och vred. Och tittar vi lite närmare på just centerkonsolen så har vi lite förvaringsutrymme här längst fram. Sen har vi 2 stycken USB-uttag, ett USB-A, det vill säga ett vanligt, och ett USB-C-uttag. 2 ordentliga mugghållare, växelväljare eller växelspak. Och så har vi en plats för induktiv laddning av en mobiltelefon här också. Problemet är att det är helt glatt så att telefonen den rullar runt här när man kör bilen. Så det är kanske ett förbättringsområde. Och sist men inte minst sett till förvaring då under armstödet. Dels så kan jag öppna armstödet från båda hållen, från det här hållet och från det här hållet, vilket är väldigt bra. Om jag öppnar det från det här hållet så ser vi att facket är ändå väldigt djupt så jag kan få plats med väldigt många prylar här. Och vi har även 2 stycken USB-C-uttag, vilket är då väldigt bra. Lexus ES säljs enbart som hybridvariant med tilläggsnamnet 300H i Sverige, då med en 2,5 liters bensinmotor. På andra marknader kan man få ES med allt från en 2 liters motor till en 3,5 liters V6. ES 300H kommer i 6 olika utrustningsnivåer med instegsvarianten Comfort som börjar på 480 000 kronor till toppvarianten Luxury som vi kör som börjar på 649 000 kronor. Nu har vi kört Lexus ES här i några dagar och nu kan vi säga några ord om vår körupplevelse. Låt oss börja med det som vi kanske inte gillade så mycket och det är att den här bilen är inte särskilt sportig. Den har varken kraften, växellådan eller dämpningen för det. Å andra sidan så har Lexus aldrig påstått att det skulle vara en sportig sedan. Men om vi tittar på den här föregångaren till den här bilen, Lexus GS. Det var en bakhjulsdriven variant som var just lite sportigare. Och även den tyska Trion har ju varianter som är då lite sportigare än den här. Men återigen, inget Lexus har sagt specifikt att det här skulle vara någon sportig variant. Istället har man satsat på komfort och lyx. Vilket för oss till styrkorna eller det som vi gillade med den här bilen. Och det är verkligen en väldigt, väldigt bekväm bil att köra. Både här från förarsätet och från baksätet. Det är en bil man gärna åker många mil i. Och kollar man lite på statistiken, ja men då kan man se att Lexus generellt har väldigt nöjda ägare. Vi ser även att just Lexus ES är en av de mer pålitliga bilarna på marknaden. Och sen sista parametern, ägandekostnad. Just den här bilen har väldigt låg förbrukning. Det är kanske svårt att säga att något för 500 000 kronor är prisvärt. Men man får i alla fall väldigt mycket bil för pengarna. Och för man samman alla de här parametrarna, då kommer man fram till slutsatsen att Lexus ES det är ett väldigt rationellt val om man ska ha en lite lyxigare sedan. Och det här är kanske inte bilen, är man en bilnörd och vill ha en lite sportigare bil, nej, då är det här kanske inte bilen för dig. Men vill man ha en bil som är väldigt bekväm, som är pålitlig och har rimliga ägandekostnader och är lite lyxigare, då är nog det här ett väldigt, väldigt vettigt val. Lexus ES är inte en bil för bilentusiasten som värderar körupplevelsen allra högst. Det är en bil för den som värderar komfort med en skvätt lyx, pålitlighet, låg förbrukning och fantastiskt värde för pengarna. Med andra ord så tickar den de allra viktigaste boxarna. För den rationella köparen som är ute efter en sedan är det här ett svårslaget val.